Brynäs sparkar Tommy Sandlin. Han talar ut i sporten. Möt djurgårdaren som blev gnagare i Florida. Se sporten. 22:30. På lördag är det dags för årets första bingolotto. 18:30 som vanligt i TV4. Och det är inte vilken lördag som helst. Det är den 13 och 20 Knut. Vi ska dansa ut julen med en massa extra smällkarameller och allting annat. Vi har också en nyhet, nämligen färgchansen. Vi har det gamla vanliga julet och allting annat. Plus Candela med Jenny Ölund. Missa inte premiären på lördag 18:30. Ses vi. Don't get in here. This was a violent manual strangulation. Somebody say amen. Anybody ever put a rock through your window for being blind? He said that I deserved to be beaten because I was a Jew. There's a pillow on everything. Maybe there is something terrible going on. Det är inte för sent att följa Åtalad för mord, måndag klockan 9. Nu är de tillbaka, de välkända läkarna från Derbyshire. I ett drama med en raserad gruva där de tvingas riskera sina egna liv för att rädda andras. I'm stuck! I'm gonna get out! Se nypremiären av Läkarna på landet. Chris, what's happening over? Tisdag klockan 9 i TV4. TV4, en del av Sverige.